Det är en just Jonathan Unge och Cecilia Hagen. I programmet berättar Unge att hans mamma tycker att han är ganska inkompetent. Om det är något jobbigt med DVD:n till exempel, som jag tror att jag kan fixa, så står ju du och skriker rör den inte, rör den inte. För att du är helt övertygad om att jag kommer trycka på någon självförstöringsknapp så att den exploderar, säger Jonathan Unge till sin mamma och skrattar. Jonathan Unge är 40 år gammal och bor för närvarande i Malmö. Han är däremot inte född i Skåne, utan föddes i Stockholm.